Nu befinner vi oss på Gabergs och nu ska vi se om de har läget under kontroll. Det här att man liksom diskuterar med marknadschefen och försöker få honom att ändra uppdraget. Hur vanligt är detta? Jämt. Det är det. Kanske inte att man ändrar uppdraget, men att man diskuterar uppdraget, absolut. Alltså, ofta får man en brief som är betydligt öppnare än det här. Och när man har ett samarbete som man håller på med över många år, då gör man ju alla resor tillsammans. Så då är det liksom, diskussionerna kan ju hålla på i månader innan man väl börjar jobba med reklamen. Vi måste ju säga om det inte känns rätt, så då gjorde vi det. Men det är lite som att gå till pappa och säga att barn och fostran är fel, förstår ni vad jag menar? Absolut, om det blir på fel sätt så kan det bli så. Och då kan jag tänka mig ett annat samarbete som säkert kan gå åt skogen. Men samtidigt så hyr marknadschefen in en reklambyrå som konsulter för att man ska ifrågasätta det som företaget själva, annars skulle man inte behöva någon reklambyrå. Men ja, berätta lite, hur ser ni inför finalen? Ja, men först kändes det jobbigt att det bara skulle vara 5 minuter, såklart. Men när vi såg ju vårt program igår, och då kände vi att det gick, alltså man förstod ganska mycket av vår presentation trots att den var så pass nedklippt. Så att vi borde ju få ihop det här, och vi måste ju få ihop det. Har vi 5 minuter så är det ju bara att hitta essensen och få alla att förstå. Jag tycker att det som är den största utmaningen är att hitta avvägningen mellan vad som är rätt för Manpower och vad som blir rätt för just den här presentationsformen. För den är ganska speciell, och juryn är ju inte heller kunden, vilket också är väldigt speciellt. Så det handlar om att välja mellan, kliva rätt i vad vi ska rekommendera till Manpower och vad vi ska rekommendera till den här presentationen. För vad har David blivit av förresten? Han är på en presentation för en annan kund i veckan. Alltså, han har inte fått sparken då? Nej, han har inte fått sparken. Nu har vi nått fram till finaldagen. Vi besöker byråerna en sista gång innan den stora finalen. Då är det nu, klockan är alltså 3:08 och det är mindre än 6 timmar till ni ska befinna er på scenen. Vad är din tanke inför detta, Nina? Vi har inte velat tänka så mycket på det här att stå på scenen än, tror jag. För det har varit sånt fullt race med att få allting klart. Men nu börjar man väl känna av lite nervositet och så. Men än så länge känns det bra. David, scenskräck, vad är det? Vad säger det ordet för dig? 101 salongsberusade marknadschefer. Det är scenskräck för dig? Ja. Hur påverkar det dig? Jag måste tala tydligt. Och ha ett öppet kroppsspråk. Och vara positiv. Då går vi fram till den här presentationen som vi ska göra. Vad är er idé? Idén om presentationen, ja, eller idén om reklamidén som ni ska presentera. Vad är er idé? Vi hade en idé förra gången som vi hade tagit fram med tanke på att den skulle göra jobbet åt båda hållen. Både rekrytera CV:n och rekrytera intressanta uppdrag till Manpower. Ja. Så vi har utvecklat den. Ni har utvecklat er befintliga idé? Jo. Men det hade ju möjlighet att bara fimpa alltihopa och göra något nytt. Den idén förespeglar inte. Nej, alltså eftersom målgruppen, alltså vi har byggt hela vårt koncept egentligen på insikten om att det är samma målgrupp. Både när det gäller att rekrytera CV:n från dem eller att få dem att vilja anställa folk via Manpower, så är det ju exakt samma person som sitter där i samma stol. Det är jättekonstigt att ha två olika reklamkoncept riktad till den människan. Så måste hitta ett som gör båda jobben. Och det har vi kämpat med, och jag tror att vi har kommit fram faktiskt. Hur många grejer ska ni visa? Tre annonser. Vi blev tillsagda att göra 3 annonser. Ja. Vi ville inte göra er besvikna. Jättebra, tycker jag. Även om vi gärna hade gjort mycket annat också. Vi valde det som den enklaste idén och det tydligaste sättet att lösa briefen. Det sättet som vi hade flera massa olika idéer, men eftersom vi bara har 5 minuter på oss, det är en halvfull publik, etc. så kände vi att vi tar det som är enklast och som vi faktiskt tyckte var bäst också när vi väl började jobba ute. Hur många idéer hade ni sammanlagt som ni valde utifrån? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag har jobbat ungefär en vecka. 1000. Man kan vara 1000, ja. Nej, men det var väldigt många, men ganska många dåliga var det väl egentligen. Det var några stycken som stod ut som vi kände att det här går vidare med någon gång i torsdags.
någonstans som vi bestämde oss för att skala ner till 3 och sen i fredags bestämde oss för det här sista spåret som vi ska presentera idag. Mm. Och hur säkra känner ni er på det? Just nu är vi 100%. Jag tror jag talar för alla. Ja. Nu måste vi tro på det. Nu gäller det bara att framföra idén på ett så bra sätt som möjligt. Vi vet att vi har endast 5 minuter på oss från start till stopp och det är väldigt kort tid. Och därför så kan vi faktiskt vara så pass tajta nu så att vi verkligen kan veta precis vad vi ska säga. Hela dagen idag så har vi övat och finslipat. Mm. Sen kommer det vara en helt annan grej att stå framför alla de här människorna ikväll. Men jag tror att vi kommer klara det ganska bra. Ja, jag tror också det. Och vi har också försökt intala oss själva att vi ska vara nöjda med situationen. Vi är trots allt i final och vi har slagit ut många duktiga byråer. Så att vi får släppa pressen genom att säga att fan, vi... Släppte du det? Nej, jag passar med micken här. Ja. Ja, men vi har ju kommit långt. Det är en del seger att komma i final, så att där har släppt pressen också lite. Det vore synd, tycker jag. Eller inte synd, missförstå inte det här. Den här unge mannen kan ju nämligen när som helst bli uppringd och säga nu ska vi åka till BB. Och då, jag tänkte säga att det vore synd, men det vore ju fantastiskt. Men det vore... Lite synd om du missade det här också. Oj, har ni någon så här liksom plan B då om han springer iväg från scenen? Vi följer med. Plan B, fly. Nej, men då får vi ju sköta allting själva. Och det är det som vore synd, menar jag. Vi vill gärna ha honom här hos oss. Vi förstår att även... Det finns sämre anledningar att absolut. Banga ur. Det är lite konstigt att inte reklamen inte är viktigast i livet. Finalen kommer att avgöras live på galan Sveriges 101 bästa marknadschefer. De tävlande byråerna kommer göra sin prestation på Berns stora scen och därefter får landets marknadschefer sätta betyg med mentometerknappar. Så, hur ska det gå? Blir det Gabers eller Ogilvy som tar hem segern i reklamjakten? Missa inte nästa veckas avsnitt. Häng med oss då också!